Hej och välkomna till Bergqvist möter, det första avsnittet för säsongen, för hösten. Idag har jag med mig Lars Stjärnlöf som jobbar på Agera Värmland. Välkommen! Tackar! Jag tänker att vi kör igång direkt. Lite bakgrundsinfo. Vart kommer du ifrån? Jag kommer från Gräsmark. Ja, och för alla som inte bor i Värmland ligger det... Det ligger 7,5 mil norr, nordväst om Karlstad. Ja. Landet alltså. Yes. Ålder? 60 snart. Jaha, i år? Nej, nästa. Nästa, oj. Det är en fin ålder det har jag hört. Bor? Bor i Sunne, så jag har inte tagit mig så långt. Nej, några mil bara. Ja, sådär. Ja. Över skogen. Mm. Jag sa ju att du jobbar på Agera Värmland idag. Ja. Men vad har du gjort innan dess? Vi ska prata mer om Agera snart. Oj. Det är mycket. Ja. Jag har en väldigt brokig bakgrund. Jag har jobbat med allt ifrån att vara dögrävare till att jobba åt Naturvårdsverket och klättra i trä och ringmärka duvhök. Oj, ja, det var verkligen... Sen har jag varit krögare och jag har jobbat som byggnadsarbetare. Och sen så har jag landat i demokratiarbete nu de senaste 20 åren kan man ja, säga. Så det är det du har gjort längst då? Ja, det är det jag har gjort längst. Mm-hmm. Yes, vi är lite intresserade så här, höra lite vad du gör när du inte jobbar också. Vad gör du på fritiden? Om du får välja, vad är jobbar. Bäst? Ja, det var men, det svar vi inte ville ha. Nej, nej, men vi bor ju på en liten gård utanför Sunne och har några hästar. Ja. Jag är gärna ute i skogen. Ja. Har du skog också? Jag har lite skog, bara lite fritidsskog. Mm. Men hästarna är ju ett intresse. Ja. Det tar ju lite tid. Ja. Mm. Ja, det duger som fritidsintresse. Men annars jobbar du annars då jag också? Ja, typ. Vad kan du jobba med då? Är det utanför Agera? Nej, vi pratar det blir, om. Nej, det blir mest. Du jobbar ju sån som jobbar. Ja, jobbar lite då och då. Ja. Så. Det här är ett jobb som det blir mer en livsstil. Det är svårt att bara stänga av det här när man går hem. Utan precis. Det är frågor som följer med och det dyker upp saker när man hör på nyheter och så vidare som kopplar an till jobbet. Så att, även om jag inte jobbar aktivt igen så finns liksom tankarna med kring det. Mm. Såklart. Kan inte du beskriva Agera som organisation till att börja med? För jag tror inte så många vet vad det är för något. Vad hette ni förut? Ni har nyss bytt namn. Vi heter ju Brottsförebyggande centrum tidigare. Då. Ja. Startades mitten på 90-talet. Som en reaktion då på en allt mer omfattande vit maktmiljö i länet och man ville samla sig kring arbete mot en växande högerextremism. Var det mycket händelser då på 90-talet? Ja, det var det. Då hade vi ju den här lite mer våldsamma högerextrema kulturen som var aktiv i Värmland. Och det gällde hela länet? Det gällde i stort sett hela länet. Vi har ju högerextremism som tradition i det här länet. Det är ju lite grann här vi har vaggan för den svenska nazismen i med Furugårdsrörelsen också. Ja, det startade lite här va? Ja, det gjorde det. Och det har legat kvar. Så det har varit ett viktigt jobb för Brottsförebyggande centrum. Och sen så, när det blev Agera så har vi tagit vid det arbetet. Mm. Och det är ju en ideell förening som då obrutet har jobbat med frågor kopplat till demokrati och så vidare under alla dessa år. Nu på senare år har vi också en antidiskrimineringsbyrå kopplad till verksamheten. Okay. Så det är de två benen egentligen. Dels att jobba mot våldsbejakande extremism och att jobba med antidiskriminering och demokratifrågor. Mm. Och vad är din titel här? Vad kallar du dig? Ja, jag är ju projektledare för ett samordningsprojekt som vi driver. Då under, vi har stöd från MUCF, Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällefrågor. Och då är jag länssamordnare i ett arbete som går ut på att stötta länets 16 kommuner i arbetet mot våldsbejakande extremism. Ja, och då är du ute mycket. Ja, det blir mycket ute i länet. Mm, mm. Att därför är det lite märkligt nu då när corona har stängt ner mycket av den för då får ni inte utåtriktade ut. Verksamheten. Nej. Så att nu får man ju sköta mycket över alla digitala verktyg som finns. Men vad gör du innan corona? Hur kunde en vanlig vecka eller dag se ut? Ja, det är väldigt olika. Mycket handlar ju om utbildning. Vi har ju utbildat på bred front både i länet och utanför just kring hur miljöerna ser ut och framförallt kanske hur man då bemöter problematiken. Mm. För att det är det som vi tycker är viktigt. Inte bara att ha kunskap om miljöerna också. Hur agerar vi och hur möter vi människor på ett bra sätt? Mm. För det handlar ju mycket om
att inkludera, att skapa tillit och en förståelse. Även om man möter en person som har en åsikt som kanske står otroligt långt ifrån sina egna värderingar, så måste vi ändå vara beredda att möta den personen och kunna förstå någonstans för att också kunna få till en förändring. Mm. Vad brukar ni säga, om vi bara lyfter lite där, hur kan man bemöta? För det tänker jag också när man sitter i fikarummet eller i kompisgänget. Jag vet ofta inte vad jag ska säga. Det finns en formulering som jag gillar som vi brukar använda. Empatisk nyfikenhet. Ja. Som är rätt bra. Att man alltså, att man gör sig intresserad av den andres åsikter. Att man inte bara snabbt dömer ut och liksom avfärdar som någon form av idioti. Nej. Utan att man försöker liksom fundera, försöker att förstå liksom, hur kommer det sig och så vidare. De här öppna frågorna är väldigt bra, för då måste den man samtalar med utveckla sina tankar och då går man ibland vilse själv. Ja, det låter som ett väldigt bra knep egentligen. Och då dömer man heller inte ut en person, för det är viktigt också att komma ihåg att den som är övertygad nazist till exempel, den tror ju på det som någonting bra och som någonting för sin egen framtid. Mm. Och vill vi då på något sätt påverka det, så måste vi ändå vara intresserade av människan bakom och försöka förstå. Då kan vi sen också ifrågasätta och så in lite tvivel i diskussionen och sen få till en förändring. Mm. Jag tänkte också lite på det här ordet extremism. Mm. Alla kanske inte vet exakt vad det betyder. Vad innefattar extremism när du jobbar med det? Ja, när jag jobbar med det så innefattar det ju våldsbejakande extremism utifrån de kriterier som man har satt upp kring frågor när det gäller autonom vänster, alltså de vänsterextrema rörelserna, den högerextrema eller vitmaktmiljön och den religiösa extremismen. Och det handlar alltså om människor som vill tillgripa våld för att förändra samhället med ideologiska eller religiösa motiv. Okay. Det är ju den extremismen. Kan man ju vara extremist, man kan ju vara extremsportare och allt möjligt. Jo. Så att termen är ju väldigt luddig. Ja. Den är ju svår att sätta, liksom, få in i ett fast begrepp. Men därför är det viktigt att man har våldsbejakande extremism som term, för att då förstår man mer vad det handlar om. Mm. Det är alltså våldet. Våldet. Men centralt. Ja, är det också, jag vet ju att de här rörelserna är stora i Värmland. Är det mycket våld? Det är mycket hot. Hot? Hot om våld, ska jag vilja säga. Är mer vanligt än faktiskt våld. Okej. Vilket ju är på ett sätt positivt. Men jo, men det är ju läskigt. Alarmerande. Ja. Men vi har i dagsläget, så har vi en situation där det inte förekommer jättemycket öppet våld, som tur är. Vad skönt. Mm. För jag tänker, ni kan väl nu, jag vet inte hur utåtriktade är ni kända i de kretsarna? Är det, de känner väl till oss. De gör det. Har ni har du eller dina kollegor någon gång blivit utsatta för hot då? Ja, det har vi väl blivit. Men inte jätteallvarligt. De dyker upp ibland på föreläsningar till exempel. Och som ni är ute och har öppna? När vi har öppna föreläsningar, då kommer man ju ibland och bänkar sig. Och sitter bara? Sitter bara. Kanske kommer för att vilja störa eller någonting. Okej. Okay. Hur känns det? Man blir lite taggad, tycker jag. Ja, du blir taggad. Ja, du blir inte rädd. Nej. Du har väl varit med och det är ju inte lätt. För de kan ju inte säga så mycket. För det vi för fram när vi var våra föreläsningar, det är ju fakta kring rörelsen till exempel. Vi står ju inte och värderar en massa. Nej. När vi har, så att det är ju inte så mycket som man kan gå i clinch med heller då, utan Nej. Det man de facto gör, som vi också levererar på våra utbildningar. Mm. Ja, vad läskigt ändå på något sätt. Mm. Men det behövs inte polisbeskydd så där ofta när ni är ute? Nej, inte ofta. Nej. Det har förekommit, men inte vanligt. Nej. Vad är det för grupper? För det är ju mest vitmakt eller i Värmland. Värmland domineras ju. Ja. Är det olika grupperingar? Ja, det finns en rad olika. Det är inte bara en? Nej. Det man tänker när man pratar vitmaktmiljön, det är ju Nordiska motståndsrörelsen. Ja, just det. NMR. Ja, NMR, med ja. Symbolen, den svarta pilen på en grön botten. Ja, just det. Den har jag sett. Den känner ju de flesta till, men
Det finns ju flera organisationer, och sen så växer det också fram. Just nu så ser vi ju en situation där mycket händer på nätet. Det blir mer lösa kluster av åsikter och så vidare som sprids på nätet. Det är inte så organisationsbundet längre. Okej. Okay. Är det svårare att bemöta då? Ja, det är det ju, för att då blir ju personerna också mer anonyma. Ja, det är klart. Vi vet inte. En organisation, den har man ganska bra koll på. Organisationen har också koll på sig själv. Ja. Det är ju delvis därför som våldet har gått ner idag, att NMR har inte sett att våld har varit bra ur PR-synpunkt för deras tillväxt. Men när saker och ting händer på nätet och det då sitter kanske den som är lite ensamagerande, den som tar till sig de här åsikterna och tänker att ja, men det här måste jag göra någonting. Ja. Det är ju bara betydligt svårare att veta. Ja, och det är ofta väldigt grovt, tycker jag, när jag läser kommentarer från människor, så är det väldigt elakt, om man får uttrycka sig så, och hemska saker de skriver. Det är ju därför som jag var inne på inledningsvis att det är mer hot än våld, men hotet på nätet är ju väldigt allvarligt, för det är grova, man hotar ju med våld, man hotar ju med väldigt mycket, så att det är ju en problematik som är svår att jobba med. Har ni något som ni jobbar mot nätet också? Eller? Nej. Vi är med i ett spännande projekt som heter Extremkoll tillsammans med organisationer i Malmö. Som går ut på då att ge motbudskap eller stärka folk som då möter det här hatet på nätet och komma med fakta istället för att man ska fastna i konspirationsteorier och så vidare. Så att Extremkoll, det är tidigt, det har precis börjat lanseras, men det kommer att bli en spännande produkt. Någonting som man kommer att kunna använda i undervisning och så vidare på ett bra sätt, tror jag. Kul. Har ni, jag tänker på de här ni möter som känner till er och ni känner till dem. Hamnar ni ofta i diskussioner med dem? Har det lett någon gång till att någon kanske har börjat tänka om? Har du mött någon som liksom verkligen har bytt? Ja, det har jag ju faktiskt haft förmånen gjort några gånger. Några gånger? Ja. Det kommer sig kanske inte av att man möter en person som är aktiv i en rörelse och säger, du ska du inte ta och hoppa av. Det är inte riktigt så det funkar. Men att finnas där när en person vill göra en förändring i sitt liv. För dit kommer, de allra flesta kommer till dit någonstans. Det är få som stannar kvar i de här miljöerna över tid. Liksom. Utan någon gång i livet så vill man göra en förändring kanske. Mm. Träffa någon tjej, eller man vill bilda familj eller börja en utbildning eller någonting. Och då är det väldigt viktigt att kunna finnas till hands och stötta och hjälpa den personen. Ni öppnar då och liksom är villiga att prata. Mm. Ja. Så att det är ett väldigt, en viktig del i arbetet att kunna finnas till då. Mm. Och det är en väldig förmån att ha haft de här mötena och sen se en person som kommer till en annan insikt och lämnar en våldsbejakande ideologi bakom sig och kan leva ett mer vanligt liv. För att det är ju inte bara gentemot andra som det är drabbande, utan det är också drabbande för dig själv som individ att befinna dig i en sån här miljö. För det är ju sekteristiska organisationer i allmänhet som inte ger något större utrymme för personlig. Nej, utan man ska helst vara som alla är där. Ja, precis. Don't step out of line liksom. Nej. Men du säger också, om man träffar någon tjej, jag antar att, nu bara antar jag, att det är mest killar i de här. Det är ju, så är det ju, det är ju väldigt manliga strukturer det här. Det handlar ju mycket om machokultur, antifeminism. Antifeminism och det är också, en otrevlig del som börjar komma med det här som kallas det misogyna spåret. Alltså det, med en kvinnofientlighet som sprider sig inom den högerextrema rörelsen just nu. Alltså mer än vad det har gjort mer förut? Mer än det har gjort tidigare, ja. Så man ser kvinnan som ett hot? Mm, kvinnan är ett hot. Precis som kanske judarna var på under förintelsen. Mm. Lite grann så där. Och det har ju med makt att göra. Männen har ju haft en obruten kedja av makt genom historien. Och när vi börjar närma oss en nivå där vi kan i alla fall ana en viss jämlikhet. Ja. Då känner sig vissa män hotade av det. Och då är det kvinnornas fel. Okay. Sen ser man också kvinnor som en ras. Man sviker sin ras, sina rasideal. Om man då till exempel skaffar barn med en
person av en annan etnicitet. Jaha. Har man då svikit den vita rasen och då är man också ett lovligt byte i den här miljön. Okej, ja, det är lite som under nazisttiden i Tyskland. Det låter ungefär så. Det blir lite samma tankar. Ja. Du kanske har hört om, det har varit en del prat om det här incelrörelsen. Ja. Och det handlar ju om ett kvinnohat. Ja. Vad står det för? Det är ju ofrivillig... involuntary celibate, alltså ofrivilligt celibat. Ja, just man, det. Man får inte tillgång till kärlek. Nej, egentligen. Men precis. I grund och botten. Det är ju egentligen en ganska tragiska livsöden i de här miljöerna. Men det är rätt stort. Ja, det är ganska stort. Det är omfattande. Men det är inget ni möter... Så, mer inte, än det här. Inte direkt, men det finns ju i vår närmiljö, det vet vi. Ja, ni vet det. Ni har koll på det mesta lite. Som sker. jag tänkte, agera har vi pratat om nu. Mm. Men jag vet ju också att du har andra, eller det hänger ju ihop egentligen. Du har ju sysslat en hel del, som du sa, med demokrati innan. Även skolvärlden innan. Mm. Du har rest mycket och utbildat inom förintelsen, andra världskriget. Ja. Berätta gärna lite om hur det började. Vart kommer intresset ifrån? Intresset för de frågorna har jag nog alltid haft. Jag har haft ett engagemang för samhällsfrågor och sånt under lång tid. Jag var ju politiskt aktiv när jag var ung och så vidare. Och sen har väl det där följt med mig. Sen började jag jobba inom skolan i början på 2000-talet och kom i kontakt med frågor kopplade till främlingsfientlighet. Mm. Och för att försöka hitta en lösning på de här knutarna så gick tankarna åt att se på historien och lära av historien. Och ur det utvecklades sen någonting som vi sen kom att kalla för demokraticentrum i Sunne. Jag jobbar ju på högstadiet i Sunne. Och under demokraticentrums flagg då så inledde vi resor till Auschwitz. Just det. Mm. Jag och en kollega. Och vi höll på med det i ganska många år och gjorde sammantaget 33 resor hittills, får jag väl säga. Ja, hittills. Ja. Ja, ner till koncentrationsläger, framförallt med ungdomar. Ja. Hur är det att åka på sådana resor med ungdomar? Ja, det är ju fantastiskt tycker jag. Alltså den insikt och den... Man ser, nu hade vi förmånen, vi kunde jobba med en grupp ungdomar under ett helt läsår så att man kom ju ganska nära. Okay. Så att det här var liksom i mitten eller slutet på kursen som vi reste ner, så hade man ju förberett sig bra och hade liksom bra relation med dem man åkte. Men man ser också den här förändringen i vardagsfrågor, alltså hur man reagerar på orättvisor på hemmaplan och inom skolan. Och så. Alltså, det blir en väldig skillnad. Ja. Så vi brukar säga det när vi hade alltid en föräldraträff innan vi åkte. Då sa vi alltid till föräldrarna, titta noga nu på era ungar innan de åker. Ja. Ni får inte tillbaka samma ungar när de kommer hem. Och det var så? Det var så. Ja. Förändras i grunden på något sätt. Ja. Jag har ju också varit ner, fast lite äldre. Jag var 20 när jag var ner första gången. Och det var ju verkligen så. Jag ser ju inte på samhället och livet på samma sätt. Nej, längre, det händer faktiskt någonting, om man då har förmåga att ta till sig och ha lite kunskap om det som... Ja, det var ju otroligt viktigt att bli utbildad lite innan. Ja, annars blir det jättekonstigt, tror jag. Vad var det för ålder på dem? 15-16. Ja. Det är en bra ålder, för då börjar man få ett mer komplext tänkande och kan förstå strukturerna på ett annat sätt. Ja. Har ni haft med några som ni har vetat liksom har varit åt extremisthållet? Ja, det har vi haft. Ja. Och det som har varit intressant, det här var ju någonting vi körde med de som gick i årskurs 9. Hade möjlighet att välja det här demokrati på elevens val. Okej. Okay. Och många gånger var det de som man kanske hade stött och blött de här frågorna med under 7:an, 8:an. Ja. Man har haft en hel del, inte konflikter, men liksom man fått jobba med det här. Som då frivilligt valde då demokrati i 9:an och ville... utveckla. Så att, vad kul. Ja, så det var kul. Då har det ju hänt något. Det var inte bara A-elever. Liksom, nej, för det kan man ju ofta tänka. Studiemotiverade. Precis. Det var en väldigt bra blandning. Ja. Ni besöker Auschwitz. Ja, Auschwitz. Och sen är vi ju Krakow. Mm. Rätt mycket. Då, som ligger nära Auschwitz. Nära Auschwitz, ja. Det finns ju massor, alltså många platser man kan besöka, men det gäller att koncentrera sig också. Och just Krakow är bra, för där kan man också följa det här som man kallar för förintelsens 5 steg, alltså hur man då från
från egentligen planering och så här, och hela genomförandekedjan fram till att människor deporterades och förintades. Ja. Det går att se hela den kedjan väldigt bra i de gamla judiska kvarteren. Ja, för det är ju inte så förstört heller. Det finns mycket kvar. Krakow är ju rätt intakt. Ja, för där hade man huvudsäte för något, va? Ja, det här generalgouvernementet hade ju sitt... satt ju på Vavelklippan. Ja. Satt ju. Ja. Ja, det är vackert också. Ja, det är en vacker stad. Vackert är allt. Hemska som har hänt. Det finns mycket historia där. Ja. Ja. Rekommenderas varmt, kan jag säga också. Ja, för den som inte har varit så kan åka dit. Faktiskt, innan det försvinner också. Ja. För jag vet ju att det vittrar sönder de här alltså lägren och så. Särskilt Birkenau som är det stora lägret och ligger ju ute på egentligen en gammal myr eller... Ja. Träskmark där, och husen är ju bara byggda rakt på marken, det som är hus. Ja, precis. Det flesta är ju inte ens kvar. Nej. På tal om förintelsen och det, så jobbar ju du och jag ihop varje år med förintelsens minnesdag. Jag har inte varit med från början där. Jag kom in för några år sedan. Men jag tänkte du kan få berätta lite om den också, för den är ganska viktig och stor här. Ja, det är det. Det är ju något som egentligen... höll på med också när jag jobbade i Sunne, så jobbade vi mycket med förintelsens minnesdag. Och det blir ju något, det är inte en temadag, utan det här är ju någonting, ett minne som man för med sig. Att det är 27 januari kommer sig av att det var ju den dagen då som lägren i Auschwitz-Birkenau befriades av Röda armén. Så att det här är ju en internationell minnesdag. Och det är viktigt att behålla kunskapen kring förintelsen och att då regelbundet varje år göra en publik sak av det ser vi som väldigt viktigt. Och vi har ju hållit på i några år tillsammans. Ja. Vi jobbar ju då med både föreläsningar och lite musik, kultur och så vidare i den här dagen. Och jag tycker uppslutningen är väldigt bra. Ja, men det är det faktiskt. Mm. Ja. Folk är genuint intresserade och vill föra minnet vidare. Mm. Vilket blir ännu viktigare nu. Nu är ju i stort sett alla överlevare borta. Det finns ju bara någon enstaka som är aktiv nu. Utan, ja, som fortfarande är aktiv. För jag tänkte säga, det kanske inte ens finns någon som är aktiv längre. Nej, någon enstaka har ju. Men det börjar ju... Det tar ju snabbt på dem. Man är ju 90 plus alla. Ja, det är helt otroligt. Och har ju levt ett tufft liv också, naturligtvis. Många har ju dock blivit väldigt gamla. Ja. Det tycker jag är väldigt häftigt. Att det är som att de får igen några år i slutet. Du vill inte säga något mer om Agera eller sådär? Det finns mycket att berätta om Agera. En viktig organisation. Ja, det är en viktig organisation. Men har man frågor sen också kan man ju skriva när vi släpper det här avsnittet. Så kan man skriva det i kommentarerna. Så kan jag skicka vidare. Också lägga ut webbsidan till Agera om man vill ha kontaktuppgifter. För ni jobbar med det mesta och tar er an de flesta frågor. Jag har vänt mig till er många gånger när jag har haft lite problem eller funderingar och alltid fått hjälp. Och det är väl det ni gör? Vi försöker ju vara så behjälpliga vi kan kring de frågor som vi jobbar med. Mm. Ja, jag avslutar alltid med 5 snabba. Okej. Okay. Det är inga läskiga så. Nej, okej. Okay. Vår eller höst? Både och, men måste jag ta en? Ja, eller nej, du får säga både och. Nej, jag tar höst. Höst. Varför då? Den är vacker. Okej. Okay. Och ett litet lugn sänker sig. Ja, du märkte att jag var mer vår där. Höst. Hund eller häst? Hund. Jaha, har du hund? Ja. Också? Också. Ja, ja. Ja. Tänkte, nu kommer du säga häst. Smultronställe i världen? Värmland, hemma, du får välja. Jag har ju ett väldigt bra smultronställe där jag bor faktiskt. Ja, man får välja det. Titta ut över Fryken. Så Fryken är ju vackrast i världen, tänkte jag säga. Om du får välja när du ska resa, sol och bad eller vandra? Vandra. Mm. Ja, kan vandra tänka mig. Uppleva. Ja, inte ligga still. Nej. En ganska lätt hallon eller jordgubbar? Jordgubbar. Ja, jag håller med där. Men... sen så har jag en grej jag vill bara avsluta med. För du har ju fått en väldigt fin utmärkelse en gång. Kan inte du berätta om den?
Som jag kommer ihåg, jag frågade, hur fick du den? Vilken tänkte du på? När du var i USA, va, och hämtade. Den är väldigt speciell. European Educator of the Year. Ja, det var ju lite märkligt. Det kom ett mejl från en organisation i USA där de skrev att vi vill att du kommer hit och tar emot en utmärkelse. Vi har utnämnt dig till Educator of the Year i Europa. Jag trodde ju... Vad är det? Ja, är det ett skämt? Ja. Inte så, men alltså. Jag tog kontakt. Ja, då hade de fått tips då från en kvinna som jobbar på ett universitet i Polen som jag hade kommit i kontakt med via våra resor, som kände till det arbete som vi hade gjort då på Demokraticentrum. Och så hade den här organisationen, det är ju som de bestämmer ju det här själva. Ja, det är ingen som röstar, utan de tycker du är ett bra jobb. Men, ja. Så då fick jag åka dit och åka runt. Jag visste ju inte alls vad det innebar, men då fick man åka runt på olika möten och sånt och berätta om vad man pysslade med. Och så fick en liten stadens nyckel och ett litet diplom. Och Vart var det då? Det var ju Kansas. Kansas, okej. Okay. Mm. Jag hade ju aldrig talat om den här utmärkelsen. Nej. Är det någon mer i Sverige som har fått den någon gång? Nej. Du är ensam? Ja, ensam i Sverige. Det finns en till i Europa som har fått det. Jättehäftigt, måste jag säga. Det är lite spännande. Ja. Och med det säger jag tack för att ni har tittat. Vi ses nästa vecka.